Jackie Backteller, ny sportchef Flick är i BP. Välkommen till klubben, hur känns det? Ja, tack så mycket. Det känns riktigt, riktigt bra. Vad var det som lockade med just det här uppdraget i BP? Jag tror att vad lockade mig var att vi har samma värdegrund och att det finns så mycket potential. Det gör så mycket med så många tjejer och så många tränare. Att utveckla dem och ge dem möjligheterna till olika vägarna i fotbollsvärlden i framtiden. Kan du berätta lite om dig själv? Du är från USA, eller hur? Ja, jag är från USA och utväxt i en lilla ort utanför Springfield, alltså i Massachusetts. Och det heter Southampton, inte i England. Och ja, så jag spelat sedan jag var 5 och jag var rekryterad att spela för Soccer Plus för Tony DiCicco, som var USAs landslag tränare från 95 till 99. Och samtidigt som jag har spelat, de har gett mig en jobb och jag har jobbat i kontoret och jobbat för deras kampar och i klubben. Och sen jag hade ett lag hemma som jag tränat. Ja. Och det här var när du endast var 15 år, eller hur? Ja, ja, så 15. Så jag hade ett lag jag tränat och sen jag jobbat med Tony i Soccer Plus. Soccer Plus. Så redan från när du var ganska ung så var tränare någonting du gillade att göra? Ja, och jag brinner för den också och jag sa ganska tidigt att jag riktigt brinner till vara en tränare. Jag var jätteteknisk som fotbollsspelare. Så jag hade också i min hemstad en kille som frågade mig till individuell träning och sen det var riktigt att jag var bra individuella tränare så jag hade 10 olika spelare och sen jag tog över deras lag, deras pojklag, när jag var 14. Och det var jättekul när jag fick erbjudande att jobba i kontoret med Soccer Plus och också som tränare i deras kamper och lag. Och jag har lärt otroligt mycket och jag måste ge dem cred, de är därför att jag är en tränare. De har inspirerat mig otroligt mycket och fortfarande gör det. Och sen spelade du i college i USA, eller hur? Ja, så sen jag fick en stipendium att spela för Florida Southern College. Och jag tänkte när jag åkte dit att nu jag ska vara bara en spelare. Och sen igen en spelare kom till mig och frågade, kan du träna mig individuellt? Och sen han berättade alla kompisar och sen jag hade 10 spelare individuellt och 3 olika lag samt jag spelat heltid för min college-lag och studerat heltid. Och sen kommer du till Europa. Vilket år är det? 2011-12 runt där. Och då är det Finland du kommer till? Ja, ja. Så jag gick till Finland först och det var min första cross-kontrakt. Och jag spelade för ett lag som hette GBK Kokkola och Norrland i Finland. Och de också fick tag att jag var en tränare. Så jag jobbat i deras finska skolor. Fotbollsprofil i finska skolor, svenska skolor. Och också i deras akademilag. Och det var jättebra för att jag lärde mig svenska i Finland. Det har gett mig ett tag till att lära mig. Och sen kommer du till Sverige. Vilken klubb hamnar du i då? I Sverige har jag hamnat i IFK Gävle. Och sen de rekryterade mig också till att vara deras tränare för andra laget som spelat i Division 3. Samt att jag var med deras fotbollsprofilskolor. Och underbart erfarenhet för mig som spelare, tränare och det var en riktigt bra start till min svensk karriär. Och där jag träffat Tony Gustafsson. Han hade ett bolag, ett akademin som hette Tiki Taka Fotbolls Akademin. Och vi pratade samma språk och det var första gången jag kände att det är någon som pratar samma fotboll som mig och jag vill veta mer. Och sen de frågade mig efter säsongen om jag vill komma tillbaka till Sverige och vara en del Tiki Taka och växla idén som de hade. Och med Tiki Taka så jobbar du även med Tyresö när de var på topp inom svensk damfotboll, eller hur? Ja, ja, och det var jättehäftigt för att mitt uppdrag, de hade olika talangträningar inom deras ungdomsverksamhet. Och jag hade största uppdrag med dem och sen jag tog med de spelarna ner. Så jag hade Vera Buketta, Kristin Press, Megan Klingberg till
använda i den här träningen med ungdomar. Så de sa direkt, för det var en topproffsspelare varje dag. Och Vera var på min träningar nästan varje dag med deras talangträning och deras akademi och flickverksamhet. Och de hade riktigt fantastisk förebild där. Och sen jag flyttat till Tyresö som spelare. Också spelat för deras division 1-lag och tränat med deras A-lag. Det var en dröm som spelare. Att vara på samma plan som Marta, som Christopher, som Vera Bukette. Linda Semprant, Caroline Seger, och det var en dröm. Och jag gjorde kamper med dem, lite träningar med dem, tränade någon av dem individuellt. Och, det var en av bästa tiden i min spelarkarriär att vara med i den. Och sen många spelare som var där, ungdomsspelare som jag jobbat med, spela proffs i damallsvenskan eller i college eller fortfarande i division 1. Så det var jättehäftigt att se vad hände efter allt vi har gjort där med tiki-taka. Och din tränarkarriär, du har varit i Sunnanå, i Hammarby och i Sollentuna nu senast, men även på Cypern. Vad kan du ta med dig från de erfarenheterna som du kan använda här i BP? Ja, så jag har lärt massa från olika uppdrag, och en sak som jag har lärt från alla klubbar jag har varit i, det finns någonting du kan lära från alla. Och det finns någonting att vi kan utveckla tillsammans. Så jag vill göra en miljö att det är tränare, det är spelare och det är chefer som utvecklar på samma plan. Och vi kan prata olika språk, vi kan ha olika bakgrund, vi kan ha olika vägen till lag och chipbullar. Men vi vill ha samma mål, och det är att utvecklas till prestationer, det är att utvecklas till en resultat, och det är att utvecklas till en typ av framgång och är framgång. För olika klubbar, och min framgång med BP matchas, och det är samma. Och så jag är otroligt tacksam att jag jobbat med så många bra spelare och så många bra klubbar som Sunnanå, som FC Famagusta i Cypern, och Hammarby och Sollentuna senast. Och nu kommer du till BP. Vad vet du om, eller vad visste du om BP innan du accepterade det här uppdraget? Ja, jag visste om BP innan. De är största klubb i Europa, och nu de är riktigt satta på flicksidan. Och jag tror det är jättespännande, för att de har bra rykte över hela världen. Du kliver in som sportchef flick. Vad har du för ambitioner för BP:s flickverksamhet, och vad ser du för potential för? Min ambition är att självklart utveckla spelare, utveckla ledare, och jag vill utveckla spelarna och uppfostra spelarna till A-laget och också till eventuellt landslag och proffslag utanför. Och you know, pojkakademi har gjort en underbart jobb för många, många år, och jag vill göra samma på flicksidan. Jag vill ha samma riktigt på flicksidan. Så jag tror att det finns massa för att vi kan lära inom klubben. Och jag vill ta med de bitarna till flicksidan och ta med min erfarenhet, min utbildning. Och ge till de flickorna och ge möjligheten till dem. Så de kan se deras potential som individen och som kollektiven och som en klubb. Och hur kommer du jobba? Kommer du sitta här på kontoret, eller kommer vi se dig ute på planerna med lagen? Du ska se mig båda. Jag ska jobba på kontoret med många olika saker. Och, men jag ska vara på planen varje vecka med alla lag. Och vara där ut med dem och vara en del av utvecklingen med tränaren och spelaren. Och hjälpa dem tillsammans, som jag sagt innan. Att det är med att vi utvecklas tillsammans mot samma framgång. Och vad, när du börjar nästa vecka, vad är det första du kommer göra? Första jag kommer göra är att försöka träffa alla lärare inom klubben och ta kontakt med alla lärare inom akademin. Och lära känna och bygga relationer och se vad vi kan göra tillsammans. För att BP redan har en bra grund och redan har en bra spets, och jag vill optimera den spetsen. Så jag vill se vad har alla och hur kan jag optimera och göra allt bättre. Toppen, tack så mycket och lycka till. Tack.